Fixa till håret och fixa till er och se glada och trevliga ut här nu. Ja, vad sa vi? Farsan var inte på någon semester utan han är bara hämta Marcus. Han är bara hämta Marcus. Ja, ja. Så då får du inte den där lugn och ron i alla fall utan... Nej, annars är det förhållandet varmt annars. Ja, ja. Ja, och sen har du Maja i högerstolen. Ja, ja, ja. Ja. Och så åker du person nu. Det är nytt. Ja, det är nytt, ja. Ja. Du har ju åkt... Ford innan. Ja, men du har åkt med den här någon tävling, va? Ja, jag åkte den semestern och Kullings. Men Kullings kommer inte med en 1000 meter, så... Nej, nej. Det är inte så mycket, det. Nej. Nej. Ja, vad säger Maja om det här då, äventyret? Är det ska bli jättekul. Ja. Det är kul att hänga med på denna resan. Ja. Ja, det blir nog bra. Ja. Det här är ett steg åt det hållet som du har tänkt det nu, eller är det bara, någon mellanhopp i det här innan? Nej, detta är steget till vi tänker. Ja. Det är tanken, vi ska behöva denna position för cirka som är bäst av position och få.